till Live Session är tillbaka med den bästa livemusiken och den bästa publiken. Ifrån de småländska skogarna kommer många grymma rockband, men inga av dem är som våra gäster här ikväll. Det här gänget är inte bara bäst på heavy metal, utan de är också enligt uppgift sämst på fotboll. Efter snart 10 år som band är de lite smått legendariska i hårdrocksbranschen. Välkomna hit, Bullet! Yeah.
tusen tack kära ni. Jaha. En tidig julklapp. Vår kommande singel. Down and out! I'm
burning, rock and roll is you. Burning, burning, burning just like fire. Burning, burning, rock and roll is you. Burning, burning, burning just like fire. Burning, burning, rock and roll. Det är gött att få komma upp här till storstan då och då. Jag kommer börja snacka stockholmska snart, tror jag. Vill du ha mig i heavy metal? Because all I know, from dusk till dawn.
till från nya skivan. Den handlar om vad hela livet går ut på. Stay wild! Tack snälla söta. Jaha. Det är ju ett kort sätt. Vi är redan framme i sista låten. Men det är ju en P3-klassiker, tack och lov. Bite the bullet! Yeah.
fight? Do you know what she fight? She fights the bullet. Yeah.